Tjena, Otte. Idag ska vi prata Intellego. Hur det gick i Q2. Och så berättar jag varför jag har sålt. Så häng med. Och för dig som har följt min bevakning och undrar vad som händer nu, så ska jag berätta att under portföljavsnittet på hemsidan, där delar ju jag analysen av de bolag där jag är investerad. Och bolag som jag inte längre är investerad i, de hamnar under premiumtjänsten. Och för dig som vill ha fortsatt bevakning av Intellego så har jag kampanj på premium just nu. Fram till sista september så får man ett helår för 1000 kronor. Kan man klicka in på hemsidan och läsa mer där. Ja, jag har ju bevakat Intellego sedan 2021. Fick förmånen att analysera bolaget redan innan det gick till börsen. Var inte med då, men köpte in mig lite senare på 9,90. Och nu har vi då en toppnotering på 205 kronor här i samband med Q2-rapporten. Vilket innebär en 20-bagger. Nu sålde jag av det mesta redan på torsdagen. Hade lite kvar på fredagen. Så att jag kan väl klassa det som att jag faktiskt har varit med på en 20-bagger här när jag nu lämnar innehavet. Men Intellego bildades 2011 och de kallar sig för världsledande tillverkare av fotokromatiska ultravioletta indikatorer. Och det är alltså ett fotokromatiskt bläck som förändrar färg när det utsätts för ljus med en viss våglängd. Och det här kan man använda både inom vård, livsmedel för desinfektion och man använder det också inom industrin för härdning. Jag har lagt åtskilliga timmar på att gräva i Intellego. Jag har gjort en omfattande studie kring det regulatoriska läget för desinfektion i sjukvård. Jag har gjort en omfattande studie kring härdning och potentialen för den. Räknat ut en TAM, alltså en Total Addressable Market, för att sätta Intellegos siffror i en kontext till potential. Jag har analyserat patent. Jag har analyserat domen från Nasdaq. Och jag har analyserat det som har kommunicerats med bolaget över tid, givetvis. Och även tittat på de uppdragsanalyser från initialt kalkyl och numera Montega. Ja, jag släppte ju ett klipp med mina förväntningar inför rapporten, så givetvis ska vi följa upp då hur det blev i relation till tillväxt, lönsamhet, kundfordringar, kundbetalningar, kassakredit. Jag har tidigare pratat om Duplo Technologies, skämtsamt då kring att Intellego, hur det är att växa upp och få saker på plats och växa in i en större kostym. Vi har lite externa ögon, det är mycket brus och bolaget är lite av en vattendelare, så det är intressant att se vad som har sagts om bolaget. Börsvärdet är ju högrelevant att titta på utifrån uppvärderingen som har skett. Och sen då vad jag ser utsikterna framåt, och där jag även då kommer in på lite grann kring orsaken till att jag också lämnat innehavet. Så att häng med på det. Ja, Intellego hade ju redan gett oss en hint om hur bra kvartalet var. Nu blev det ännu bättre än vad man hade flaggat då. Så omsättningen på 217 miljoner, en tillväxt på nära 300% år över år. Och en fantastisk lönsamhet som är över 150 miljoner här i kvartalet. Otroliga siffror. Och kassan då, 100 miljoner i den. Så vi ska gå vidare och titta på just kassaflöde och kundbetalningar. Och i den här bilden så delar jag det operationella kassaflödet. Då tittar vi på de gula staplarna och ser att över 60 miljoner. Så det är ju ett styrkebesked mot hur det har sett ut historiskt sett. Att här har det faktiskt hänt någonting som innebär att vi får in pengar. Men vi ser också att kundfordringarna är fortsatt höga. Men innan vi går vidare och tittar på just kundfordringarna så åter här då har vi nettoomsättningens utveckling och rörelseresultatet. De här gröna staplarna med rörelseresultatet är ju helt otrolig rörelsemarginal i den här affären. Men tittar vi på vad jag varit inne på tidigare, att vi skulle ha utkik på kundbetalningarna eftersom vi haft höga kundfordringar. Och jag har ju velat att den här gula streckade linjen ska komma i fatt den här blåa streckade linjen. Och det vi ser är att kundbetalningarna, jag får det till runt 127
miljoner i Q2. Jag tycker att det är ett styrkebesked eftersom det har varit frågetecken kring de här kundförvärven. Nu var det så stark omsättningstillväxt här så att kundfordringarna ökar är inte konstigt, men de ökade faktiskt inte riktigt så mycket som jag trodde att de skulle göra, utan vi har en trend på kundinbetalningarna som är bra. Och tittar vi på den här bilden där jag tar 12 månader rullande så ser vi att bolaget nu taktar då en årsomsättning på 551 miljoner. Där kundinbetalningarna för rullande 12 månader taktar på 267 miljoner. Samtidigt som man redovisar en EBIT på 12 månader rullande på över 320 miljoner. Det är rätt riktning om man ser det ackumulerat. Men vi ser också då givetvis att kundfordringarna på 403 miljoner som givetvis då fortfarande är någonting som man behöver ha ögonen på framåt. Men utvecklingen i kundbetalningar ser lovande ut. Ja, det blir ju inget annat än tumme upp då på tillväxt och lönsamhet och även på kundfordringar, kundbetalningar, kassa och kredit. Det här går verkligen i rätt riktning. Så låt oss prata om hur det är att växa upp. Hur var det här med Duplo Technologies egentligen? Ja, jag har ju under de här åren jag bevakat bolaget försökt att bedriva viss lobbyverksamhet för att bolaget ska bli bättre på att kommunicera till marknaden. Initialt att det man drev var ett teknikskifte och där man egentligen placerade ut dessa dosimetrar hos återförsäljare för att de skulle bidra till teknikskiftet och därmed gav dem väldigt förmånliga betalningsvillkor som har drivit de här kundfordringarna. Det har ju varit svårt för marknaden att förstå vad som är reell efterfrågan och vad som faktiskt är drivet av en vilja att förändra marknaden. Och här tycker jag att bolaget blir tydligare över tid, men jag tycker fortfarande att det finns mycket kvar att bevisa när det gäller just värderealisationen hos slutkund. Och jag tycker också att vi i rapporten får lite för lite kontext kring försäljningen i de olika delarna i världen. En sån fråga till exempel att det var Nordamerika som drev Q2-resultatet. Men vi får inte så vidare insikter i vad i Nordamerika det är som driver omsättningstillväxten. Så bättre transparens hade varit önskvärt. Dessutom så tycker jag väl att ett bolag som har kommit och klivit in i den här storleken av tillväxt och lönsamhet borde ha ett earnings call. Vi borde få höra från bolaget och det borde vara frågestunder kopplat till bolaget för ökad transparens. Så att mycket kvar att göra för att öka insikterna i den här affären, vilket tror jag skulle gynna bolaget framåt. Ja, så det blir en tumme ner på bolagets mognadsresa kommunikativt. Jag har mycket högre förväntningar på ett bolag som har den här omsättningen, tillväxten och lönsamheten. Och antalet aktieägare som stiger snabbt. Här förtjänar alla att förstå mer om affären. Så att öppna upp till dialog, inte Lego, är mitt budskap. Om vi ska titta på det här med lite externa ögon så uppmärksammades bolaget då i Dagens Industris morgon-tv på dagen efter rapport. Rapporten kom ju onsdag kväll efter börsens stängning och därmed så kommenterades rapporten på torsdag morgonen. Ja, journalisten Sven Norenstam är ju den journalist som har gjort en riktig deep dive i Intellego över tid och producerat en rad artiklar och granskat bolaget. Han säger sig vara positivt inställd till den här rapporten. Så det är ju ett litet tonskifte från Sven. Samtidigt som han säger att han vill se några kvartal till innan han eventuellt omvärderar caset. Ja, inte minst börskursen visar väl att marknaden gillade rapporten. Så de externa ögonen blir en tumme upp. Vi har fortfarande vid det här tillfället som det här spelas in ännu inte sett en uppdatering från Montega. Så det är väl någonting att hålla utkik
mycket på framåt. Ja, och ska vi prata börsvärde så plockar vi fram mina bubblor där jag alltså följer rörelseresultatet i relation till börsvärde över tid. Och då har vi gjort en fantastisk förflyttning här i vinst på väg mot 400 miljoner för helåret. Och därmed har vi också fått en väntad uppvärdering skulle jag säga. Och vi är uppe i hela 6,3 miljarder. Nu måste ju bolaget då växa in i sin värdering, men eftersom vi har fått en guidning för helåret så är väl multipelvärderingen inte skrämmande. Utan det är inte direkt konstigt att vi har fått den här uppvärderingen utifrån vad vi har sett här under första halvåret. Så givetvis blir det en tumme upp på börsvärdet. Men då är det ju utsikterna framåt som vi behöver relatera till också. Hur ser det ut där? Ja, i vd-orden så framgår det att bolaget höjer sina finansiella mål för 2025 och siktar på över 700 miljoner i omsättning och över 400 miljoner i rörelseresultat eller EBIT. Så framtidsutsikterna är ju även här bekräftade. Vad innebär det? Det innebär en avmattning i andra halvåret gentemot första. Men det är fortfarande en stark tillväxt både på omsättning och lönsamhet mot förra årets H2. Så att det ser ut att hålla i sig även om de här höga nivåerna vi såg i första halvåret inte kommer att realiseras. Men det vet vi ju inte än eftersom bolaget har överraskat tidigare. Så det närmsta helåret 2025 ser ju också lovande ut. Ja, det blir en tumme upp för utsikterna framåt eftersom bolaget har hållit sin guidning historiskt sett. Så då får vi väl hoppas och tro att de följer den även den här gången. Ja, vd Claes Lindahl, han har ju slagit någon typ av rekord i antal insynsköp i sitt eget bolag sedan börsintroduktionen. Han har ju småköpt och ibland storköpt hela tiden under hela resans gång. Och han slog till med sitt senaste insynsköp nu strax under 200 kronor. Så han tror ju också på det här framåt. Så varför kliver då jag av nu, frågar sig vän av ordning. Och det ska vi prata om nu. Tänkte börja med några citat som jag gillar. Know what you own and know why you own it. Jag vet precis varför jag ägde Intellego. Och jag vet precis vad jag vill äga härnäst. Den intelligenta investeraren är en realist som säljer till optimister och köper av pessimister. Stämmer också ganska bra på den här resan när det var väldigt mycket brus kring bolaget som sänkte kursen och där man genom att vara påläst då kunde ta en position. Och nu har vi ju ett läge där väldigt många fler kommer in i aktien. Optimister utifrån vad vi sett hända historiskt. Men i min värld så blir ju risk-rewarden inte lika attraktiv. För att imitera flocken ger då ett mediokert resultat, som Charlie Munger sa. Så varför säljer jag? Ja, först och främst, jag är otroligt nöjd med en fantastisk avkastning på väldigt kort tid. Och mitt mål med Intellego, det var att det skulle kunna bli en 20-bagger. Och det blev det. Och jag investerar i min investeringsfilosofi i asymmetriska case. Och caset har nu blivit mer symmetriskt. Det betyder ju inte att det inte finns uppsida kvar. Men det betyder att jag flyttar medel till andra asymmetriska case med starkare risk-reward. Enligt mitt sätt att se det. Det fina med börsen är ju att alla har olika metoder som kan vara lika lyckosamma. Så jag är inte den som ska sitta här och berätta för någon annan hur den ska tänka kring Intellego. Och ingen kommer att kunna påverka mig i mina beslut för att jag har en modell som jag följer. Jag har också gjort en TAM-analys av härdning som finns då för mina premiumföljare. Den behöver inte vara korrekt, men den säger någonting om hur stor potentialen faktiskt är. Och samma sak så har jag gjort en global kartläggning av det regulatoriska läget inom UVC-desinfektion som också finns tillgänglig. Och det har väl varit en del i min beslutsprocess när det gäller risk-reward framåt.
Så även om det ser väldigt bra ut för Intellego så är jag otroligt nöjd. Och jag är också väldigt glad och tacksam för alla fina kommentarer jag har fått genom åren för det arbete jag har gjort. Fantastiska människor där ute som är intresserade av att lära sig varje dag och bli en bättre investerare. Och det har vi gjort bra tillsammans när vi har grävt och vändit och vridit på det här. Så att stort tack till er alla för de här åren med Intellego. Ja, vill du höra hur jag tänker kring hur nya medel då placeras in i case, så följ med på premiumresan där det nu är alltså ett rabatterat erbjudande, och då får man också Intellego bevakning inkluderat.